hejsa Kaja igen och nu ska du demonstrera hur man beställer mat i Japan. Kolla, här är en skärm man trycker på. Touchscreen. iPod med sig. iPod, ja. Vilka där? Jag vill påpeka också att allting kostar bara 271 här. Det är ungefär 20 Det är spänn. 20 spänn, det är billigt. Ja. Mm. Ska jag rätta på någonting som jag vet att du vill ha? Kanske lite pommes. Här har vi pommes. Ja. Där. Trycker jag på den. Ja. Och så står det M där. Ja. Och så beställer jag. Ja. Så. Så bekräftar du. Så kommer det snart. Kommer det in på bordet sen? Ja. Så kan vi dricka våra öl och äta pommes. Just det. Japan är fett coolt.